Hej, jag heter Katarina Borgenstierna och jag jobbar på företaget Camanio Care. Det bolag vi hörde innan är väldigt annorlunda från oss. Vi jobbar med välfärdsteknik och robotik och lösningar för äldreomsorg och personer med funktionshinder. Vi är idag ett ganska unikt svenskt bolag. Vi kommer från personer som har haft funktionsnedsättningar själva. Vi kommer från forskare inom vården och vi kommer från personal som har haft olika utmaningar i det dagliga arbetet. Detta har lett till olika innovationer som vi under ungefär mer än 10 års tid har plockat upp, utvecklats i Sverige. Tillsammans med väldigt mycket universitet och forskning. En otroligt kvinnotätt bransch ska jag säga, där det finns nästan noll teknik som används idag. Den här sektorn är lite speciell att jobba med, men den är väldigt spännande. Och jag ska berätta lite grann vad det är för typer av produkter vi har och vad vi är någonstans som bolag och vart vi är på väg. Så först bara till var står vi någonstans. Våra kunder, det är vårdbolag, det är äldreboenden, det är hemtjänstorganisationer, rehab och så vidare. Så vi riktar oss mot en sektor som organisation helt enkelt. Och det man står inför, som ni säkert känner till och hört i många andra sammanhang, det är självklart den här åldrade befolkningen som man pratar om på många sätt. Men den är faktiskt reell. Och vi vet att i många län i Sverige kommer ungefär 30% vara över 65 år inom bara 5-7 år. I Kina, ett jätteland, där är det ungefär samma siffror, 30-40%. Och tänk er själva den siffran, där det är många äldre som inte har anhöriga att ta hand om dem i samma sätt. Till det här så är det utmaning att rekrytera. Det här är ingen het anställningsbransch för ungdomar i Sverige. Det är svårt att få personer att välja vårdyrket. Och det är svårt att få personer med kompetens och som stannar och ger en kontinuitet. Till det här så blir det att vården bara kostar mer och mer. Vem ska betala för oss alla när vi blir äldre? Det är frågor som diskuteras väldigt mycket som man arbetar med. Det finns otroligt mycket saker som måste göras för att vi ska kunna fortsätta leva så länge som vi lever och med en god kvalitet. Men det vi är övertygade om det är att det finns mycket bra teknik som kan vara en del av lösningen. Vi tror inte att teknik löser alla problem, men i en bransch som man inte använder i princip någon teknik, knappt mobiltelefoner, finns det väldigt mycket att göra när det kommer till digitalisering. Det handlar både om information med rätt beslutsunderlag på rätt plats. Det handlar om att kunna ge en värdighet, självbestämmande. Att själv kunna styra när och hur man får bli duschad. Hur ofta man får gå på toaletten. Det är de här enkla sakerna i livet men som ändå betyder mycket. Som man måste klara av på något vis. Hur ska vi göra det utan personer som kommer hem och hjälper oss? I det här så behövs det också hittas en liksom kostnadseffektivitet. Hur ska man hantera det, livet? Så vi riktar oss mot att stödja på olika sätt basala behov för oss människor. Hur ska vi kunna klara oss? Och en av våra produktområden är då måltiden. Vi behöver ju alla äta. För personer som inte har svårigheter med detta så kanske man inte tänker på det. Men det finns väldigt många människor som blir matade idag. Väldigt många människor som har olika neurologiska sjukdomar eller funktionsnedsättningar har svårt att använda armar och händer. Den här produkten heter bestick och är ett litet hjälpmedel som lyfter mat från tallrik upp till mun och kommer av en person som hade polio och inte kunde använda sina armar. Han ville inte bli matad av sin fru, han ville äta med sin fru och kände att jag kan själv om jag får själv. Men jag behöver bara ett stöd i mitt liv. Så i måltiden finns det otroligt mycket att göra och undernäring är ett ganska stort samhällsproblem. Man pratar mycket om övervikt, det finns stora överviktsproblem men det finns också undernäringsproblem. Speciellt hos äldre och speciellt sådana som bor hemma. Sen är det så att det finns också många äldre som lider av demens och olika kognitiva nedsättningar i hur man... Det är en växande sjukdom, det finns inga botemedel. Det man kan göra är att försöka lindra, försöka leva ett gott liv så gott man kan. I det här så är det en utmaning att hantera passivitet.
Det är väldigt lätt att bli sittande eller kanske vandrandes när man får demens. Det här är en produkt som kommer från spelvärlden, som är en cykel som har ett uppspällt dom framför sig. Och på den så visas bilder från Google Street View. Det vill säga, man kan skriva in i princip vilken adress man vill nästan i världen och cykla på den gatan. Och där de flesta vill cykla, vad tror ni det är? Ja, man vill komma hem. För när man bor på ett äldreboende, man kommer inte komma hem igen. Men att få komma hem på ett sätt som blir väldigt levande skapar otroligt mycket känslor, glädje, samtalsämnen som man kanske kan nå trots sin demens. Och det är faktiskt så att vi har samarbetat med Google. Och Google har gjort en film om det här, så jag tänkte bara visa jättekort denna film. Mitt namn är Bengt Ivarsson. Jag bor på Industrigatan i Tibro, Sverige. Fått tre fina barn. Så jag har ingenting att sakna egentligen. Allt har varit mig till fullo i livet. Jag är 82 och ett halvt år. Jag måste vara noga. Bengt har ju blivit lite dålig på att komma ihåg. Det är viktigt tycker jag att prata om minnen. Våra finaste minnen. Han har lite svårt med årtal och så. Och få ihop det. Vad fick vi till middag på bröllopet? Ja, jag kommer till jobb. Vi fick kalkon. Var det kalkon? Ja. Jag trodde inte att han hade Alzheimer, men det kunde jag inte säga. Han accepterar inte det. Det är som att det är någon annan. Ja, jag förstår ju att han kommer att bli sämre i sin sjukdom. My name is Anne-Christine and I work as a product manager and I'm also a biomechanical engineer. We had this vision that we wanted to use technology and develop new products and services for elderly people. The bike around system is a bike where you can go wherever you want to go together with Google Street View. We wanted it to be as realistic as possible. So when you sit down, you should feel that you're there. When you look at pictures and when you start to travel like you do in the bike around, that triggers you to remember stuff. You have a moment where you can remember things and where you're not suffering from memory loss. This was supposed to be like a prototype, and now it's a product that actually is affecting people's lives. Vi stannar där, men det finns en liten, några minuter till. Det är en väldigt varm berättelse om ett par i Tibro och hur de kan mötas och mötas på ett sätt som är svårt att göra när man har demens. Det som var roligt var när Google var här i Tibro i en hel vecka och filmade och vände upp och ner på kommunen. Det var att det blev givetvis väldigt stort intresse för filmen när den kom ut på Alzheimersdagen i september förra året. Och det är det som vi börjar se resultatet av nu. Google har ju väldigt stort namn i Nordamerika och USA och det är där vi ser jättemycket förfrågningar nu. Speciellt i det som kallas då retirement communities, lite finare bostadsrätter där man väljer till vård så att säga. Och där man har olika tjänster för att konkurrera om de här äldre som har råd att betala. Så just nu håller vi på att jobba med olika kampanjer, speciellt inriktat mot den nordamerikanska marknaden och ser att vi har potentiellt väldigt stora möjligheter att kunna jobba med. Det här är någonting som inte bara en person använder utan givetvis flera personer. Men det är också ett verktyg för personal
som kanske inte alltid har jättemycket fantasi kring, förutom bingo och högläsning, att man kan hitta på andra saker. Så vi håller på att bygga upp det här produktutbudet med att visa på att det finns en palett av möjligheter för äldre. Och en annan väldigt intressant produkt är en produkt som heter Giraff och även det digitala tillsynsområdet. Vi är ju ett teknikbolag och vi jobbar väldigt forskningsnära. Vi jobbar med 22 universitet runt om i världen på olika sätt där det här testas och utförs. Och det här är en möjlighet att ha som en digital assistent hemma kan man säga. Där man kan få kontakt med både anhöriga och vårdgivare på som en stor bildskärm, som en stor bildtelefon kan man säga, som man kan ringa upp. Man kan röra sig fritt i lägenhet eller hus där man bor. Man kan se om personen har ätit, hur det ser ut hemma, om någon har ramlat eller avhjälpa larm. Det här är någonting som vi håller på att nu rulla ut i kommuner både i Sverige och i andra länder. Och det finns ett väldigt stort intresse, inte för att man vill skära ner på längden på vårdbesöket utan bara för att själva resorna till och från är en utmaning. Även det kostar pengar, bara en restid för att göra besök. Och bara, om man bara tänker att vi kanske kan göra fler vårdbesök om vi har den här möjligheten med video, så ser vi att bara minska timmar, en halvtimme eller en timme per besök skulle spara otroliga pengar för många glesbygdskommuner och även andra, även i storstäder. Så med den här produktpaletten så håller vi också på att knyta ihop den genom just IoT och en infrastruktur. För det vi märker när vi kommer ut i hemmen, både hemma hos de äldre och på boendena, det är att vi har utmaningar kring internet. Det finns inte internet. Det finns inte wifi. Det finns ingen infrastruktur helt enkelt i äldreomsorgen. Så därför har vi precis nu fått en exklusiv licens med ett bolag som har en fantastisk plattform för detta. Och vi jobbar redan här nu i Sverige med flera kommuner där man kan koppla ihop alla sensorer, det här smarta hemmet, få veta om ett fönster är öppet, en dörr, en spis, om någon är ute med GPS och få ett enkelt portal för både vårdpersonal och anhöriga där man kan se hur man använder produkter och vilken typ av hjälp man kanske behöver. Det kopplar vi ihop nu med alla andra våra produkter för att ge smarta system. Och i Sverige är det extra intressant för att faktiskt ser så att den svenska regeringen nu tycker att det går lite långsamt med införandet av ny teknik. Och i vårbudgeten har man föreslagit en extra satsning på 350 miljoner kronor bara till ny teknik för äldre. Detta måste spenderas innan årsskiftet och det är upp till kommunen att söka de här rekviserade med medel, så vilket givetvis är en stor möjlighet. Så Camanio Care, vi finns idag listade på Aktietorget. Förra året hade vi en omsättning på 7 miljoner. Vi jobbar väldigt internationellt ska jag säga. Vi jobbar i ungefär 10 länder i Europa. Vi har ett dotterbolag i USA. Vi har också ett par distributörer i Australien. Vi jobbar en hel del med Kina och Japan. Det här beror på att vi säljer lite i många länder. Det kan låta splittrat, men det här är en sån, vad ska jag säga, det vi märker är att olika länder har olika satsningar, olika tider. Olika produkter passar på olika marknader. Så i Nordamerika fokuserar vi på bike around-systemet just nu och i Sverige kommer vi ha fokus på digital tillsyn i och med att man har gjort de här satsningarna. Så att jag tycker ni ska gå in på Aktietorget, kika lite närmare på Camanio. Det här är ett bolag man investerar i både med hjärta och plånbok. För anhöriga, för sin egen framtid. Hur vill man själv ha det när man blir gammal? Det får man vara med och påverka och bestämma. Hur ska vårt liv se ut? Vi har en stor innovativ produktportfölj och vi är precis nu att etablera oss och på väg att tillväxt. Vi har liksom alla bitarna på plats. Vi har ett jättebra team. Vi har en bra styrelse med mycket kompetenta människor från både vårdbolag, teknikbolag, internationellt. Så att vi är verkligen redo att växa. Och vi vill växa. För vi vill gärna komma ut med våra lösningar till de som behöver det. Så, det var allt jag tänkte säga. Ja.